Jag vill säga, vad ska podden heta? Happy Ladies. Det luktar Kiss, men ölen är billig. Ja, och då är det rockbandet Kiss, ja, vi pratar om. Det är stort K. Förlorade alltså 50 000 biljetter. Ja. Grinaturmässig klockan är ju en jävla power move. Jag undrar ju direkt så här, när är incestdagen? Och hur ska vi stoppa han? Ja. Också att de tog hans bajs. Hej och välkomna till Happy Ladies. En podcast där vi testar olika restauranger. Ja, och så säger jag att det är ju Sveriges största, om inte världens största podcast. Ja, men du hade ingenting att invika mot restaurangdelen. Alltså du tänker att jag är kvick just nu? Ja. Ja, jo, det är en restaurang. Vi kan väl säga det för en gångs skull. Det håller jag med då. Ja. Det här är finaste restaurangen jag har varit på. Nu sitter jag bara och håller med idag då. Ja, nu får du som du vill. Jag var och kissade lite innan. Alltså, det skulle du ha cred för. Pissoaren. Ja, det var ju svart mögel i hela pissoaren. Det var ju nice. Och Det var ju faktiskt en tredje röst som lät. Ja, men vi har gäst idag i alla fall. Ja, det var den tredje rösten jag pratade om. Exakt! Välkommen tillbaka. David Asp. Tje. Välkommen igen, så alltså, kul att se dig. Oj, förlåt, tala kinesiska. Vi kan ju presentera Patrik Eng också, han är också här. Ja, just det. Tjena! Hey. Vi glömmer ju alltid att presentera oss. Folk kanske bara ratta in på det här och fattar ingenting. Hey. Peder Kriksson heter jag i alla fall. Det vore ju jättesvårt att inte behöva presentera oss. Jag tänkte på en sak dock. Uh-huh. Alltså, jag var ju på firmafest igår, bakför som ett as. Mm. Djupa tankar. Vet, saker som aldrig går sönder. Mm. Är så magiskt. Och får vi gissa på saker som aldrig går sönder? Ja. Hammare. Nej, det går sönder. Ja, det går sönder. Va? Hur då? Nej, men det är där man ska ju slå med dem. Ja, fast det går sönder. Ja. Okay. Då har jag slut på idéer. Jag tror det är den mänskliga själen. Nej, det går sönder jämt. Jo, fast den kommer ju tillbaka. Min favoritsak. Poolen på Titanic. Mm. Den är ju hel, det är fortfarande vatten in. Tänkvärt. Välkommen till podden Tänkvärt. Med Patrik Eng. Doktor Patrik Eng. Professor Eng. Ja. Har du någonting med underlivet? Jan Spegel. Oh. Callback till förra veckan. Ja. Vi befinner oss i alla fall på Söderkällan. Ja. Ja. Jag gillar det här stället starkt. Äntligen. Ett fantastiskt Bajenhak. Ja. Tillika vänsterkrog. Mm. Bara toppen. Sigge sa du allting som fick mig att vissla. Sigge har ju även kört väggarna här ju. Ja, det är coolt ju. Och jag var ju mycket för, de hade ju metalklubb i källaren. Ja. För rökrum förut. Ja, det hade de nog va? Ja, det var där utanför toaletten. Men det finns inte längre. Nej, ja, de här små krypinrummen där var frilek känns som. Frilek? Ja, men det känns, gick man förbi de här tegelpelaren som var mellan i toaletten där borta, så var det så här, det där inne kan man göra vad som helst, ingen som ser det. Mm. Men det var det. Det var folk som såg den. Ja. Ja, men alltså det här stället... Får jag fråga, vad är det som förde er hit idag? Alltså det är ju ett klassiskt sunkrock. Mm. Ja, mycket metalpunk här har varit. Ja. Plötsligt har jag faktiskt inte sett Sigs grejer här inne, han som har gjort... Graffitiklottret. Nej, precis. Graffitiklottret? Han gjorde även tatueringsmaskinen i studion. Street art om jag får be. Ja. Det är ju street art. Ja. Make a mark on society, not in society. Eller vad? Oh, så jävla pötsch. Ja. Sant! På vägen hit så berättade David att han var här för några dagar sedan. Är det en lika bra historia som hade sist vi träffades? Ja, det är tufft. Det går inte så bra för mig med krogvistelser på Sälen. Den har ju förblivit hemlig. Jag tror att jag är för naiv. Jag var här för dagar sedan och träffade en snubbe som började konversera med mig och min vän Jack. Om Hammarby och grejer. Och vi höll med varandra mycket. Att bönderna har fan ingenting med Bajen att göra. De ska alla ut. Men sen så visade det sig tyvärr att hans alla ska ut-snack rörde rätt många. Aha, ja. Alltså, det var det så här sten i vattnet? Att det bara, ja. Och när vi ändå börjar där. Har du tänkt på samhället? Men det var så jävla sjukt. Det verkade bara vara som ett uppåt kille som gillade att slåss lite. Typ. Men, vilket är så att de brukar vara lugna. Ja. De brukar inte vara så jävla farliga. Liksom. Jag vet inte, jag brukar tycka att de är sköna. Ja, det tar typ 2 minuter tills det. Och det är svenskarna som har byggt upp det här samhället. Och det har vi där från vikingarna. Var han fel då? Ja. Alltså står och skriker Jesus är vit och sen. Åh gud. Jesus är blond. Det är
Har ni ingen koll? Det är det bästa argumentet. Jesus var 2 meter lång. Ja, det är också viktigt. Blåögd. Ja. Han var ju jätte alltså. Han var fantastisk. Men då började, så idag när jag kom tillbaka så liksom, tog jag ett snack med ägaren och bara såhär, förlåt. Fan, jag hade ingen aning om vem han var. Och så sa han såhär, nej jag slängde ut idag. Men fan var det där du tog med dig? Så det verkar ju vara lugnt nu. Ja. Men satt jag och tindrade med högerna först i början då kanske lite där och så blir det som det blir skivan hoppar. Ja, men jag gillar när folk är våldsamt krobajan. För så fort det rör sig andra grejer så blir det ganska obehagligt. Ja, men nu har du ju dragit med 2 andra rasister. Varför? Gud vad jag älskar när du säger sådana saker alltså. Det är såhär man bara, åh jag är så gött. Jag orkar inte. Och så bara, ja, men jag älskar alla. Det låter så jävla. Jag gillar att du var tvungen att ta dig också. Inte så här, jag ska ju bara Patrik är schysst. Nej, du gick på dig istället. Sen Patrik är, han är ju här och kan försvara sig. Alltså. Ja, han får ju ta och göra det. Men Patrik hejar ju på Hitler. Ja, men jag har väl sett den här feel good filmen. Oh, gud vad jag säger då. Doktor. Nej, jag tänker på American History X. Den gamla feelgood-filmen, där ska man American History X, den gamla romcomen. Den är så jävla bra i första halvan. Ja, eller Romper Stomper, denna. Oh, den borde vara på Hallmark på juletid. Ja. Romper Stomper och Faria och de där. Nattbuss 807, jag vill gråta. Och Babben. Babben-fillan. Babben-fillan i Nattbuss. Ständigt återkommande i den här podden. I alla fall, vi är på Söderkällan. Jag har kollat upp lite recensioner här på Söderkällan. Jag tänker jag tänker inte dementera någonting jag sa nu heller. Så jag tänker bara låta det här passera och se vad som händer. Folk fattar väl allt, eller? Ja, just det. Det är alla raketforskare som lyssnar. Hej, älskar er. Ja, de är också sinnessjuka rasister. Raketforskare? Ja, nej, alltså de som lyssnar på den här podden. Ja. Men det kanske är raketforskare. Ja, just det. Roligt om det hade varit deras andra grej. Ja. Plugga raketforskning och lite avfäst. Och sen på fritiden hatar muslimer. Och, så här, och det bästa är att de står och så här snickrar raketer. Så här, som så här, så här, det är träkojsnickrar. Ja. Det är liksom Pippi Långstrump bygger ett flygplan och åker till... Det måste vara spetsig topp. Spetsig. Så här. Jag får inte borra för mamma så vi får spika. EV har varit här i alla fall. Ja, det har varit kul att du visade sig att vi har byggt raketer fel och de ska egentligen som motsatser ut. Ja, precis, de ska åka neråt. jag spetsen ska vara neråt. Ja, men jag har sett dekor. Nej, men flyger mycket bättre då. Det ska vara helt platt på toppen. Det finns ju Hollow Earth-teori. Det är kanske där inne hela universum är egentligen. Att vi har bara tittat åt fel håll. Ja. Ja, det är faktiskt en jävligt bra teori. Ja, Evi har varit här i alla fall. En stjärna. En stjärna. Ja. Om hygien eller ett trevligt bemötande är någonting som du värderar, kan jag inte rekommendera denna plats. Men billig öl, om du är alkis, absolut. Vilken ton han har. Ja, Evi, jag vet inte. Är det tjej eller kille? Evi låter väl tjejigt. Det är tjejigt. Evi. Ja. Ja, det är tjej. Det kan vara en Pokémon. Ja, det är nog en Pokémon. Men finns det en sån Eevee? Ja, men det är... Det är hygien. Det är den som har skrivit där. Mm. Det är en Pokémon. Ja, det vet jag inte heller om det är en tjej eller kille. Men skitsamma. Ja, men hygienen där alltså. Jo. Jag tycker hygienen är jättebra här. Jo, men... Men det, är också, det känns också som att folk som stör sig på hygienen på krogar har så himla dålig hygien själva. Så de vet att så fort det blir lite äckligt så skiter sig hela immunförsvaret. Ja, men såhär, det luktar alltså... När du inte känner egen lukt längre, utan andras. Fy fan vad äckligt det här är. Nu knällde ju jag på svartmögligt i pissoaren bara. Ja, men det är för att du vet att om du kommer i nära kontakt med det så kommer du dö. Och då rör det sig om minuter. Ja, det är det. Men jag berättade på podden om min källare. Det var svartmöglig i duschen och alltihopa. Så jag var ju konstant sjuk i 5 år. Men jag kunde inte bo någon annanstans. Så jag var ju tvungen att bo där. Och grodor hade du? Ja. Det är en sån här del av livet där man bara helt enkelt får känna sig, men så här ska det nog vara. Ja, men det finns folk som har det värre, säger man, när man gråter. Mm. Louis som var här också, en stjärna. Vill sägen att maten är under all kritik, testade 3 olika buns. Misslyckades på alla 3 buns jag testade. Högreven jag smakade spottade jag ut. Köttet var bittert, segt, saknade kryddan och smakade knappt beef. Fläsksidan segt och osmaklig.
friterade kycklingen smak okej, förstördes av brödet som var doppat i socker, vilket förstörde balansen helt och hållet. Maten i tillagar är inte komplex. Det ska fan krävas mycket att misslyckas med smaken. Ja, men jag vill ta det här lite. De har ju väldigt spexig mat här. Va? Vad är det försök de har? Ja, men de har ju mycket sådär buns, eller vad det heter. Baobuns eller vad? Baobuns. Men gå och beställa in lite mat då. jag ska nog inte gå hit för baobuns. Nej, men alltså jag kollar bilder på käket där och det ser jävligt bra ut. Jag kommer ju bara hit för arten, va? Jag gillar ju art. Jaha, jag kommer hit för öl. Jag kommer hit för rabiata hammarbyare. Så att alla har vi våra. Jag kommer hit för rabiata rasister. Ja, det är ju ett tur för mig det då. Det finns ju inte så många här, det är ju ni mot en krog. Ja. Men okej, okay, baobuns här, det är fortfarande den första sunggag det är på som har baobuns. Ja, det är konstigt ju. Det är jättekonstigt. Ja. De bara, vad behöver det här haket för att stå ut lite? Baobuns. Ja, så har de så här friterade ostbollar och grejer tror jag. Ja, chili cheese. Ja, men de såg nice ut. Alltså inte såhär vanligt. Apropå en sunkak, vad är egentligen ett sunkak? Min brorsa sa en gång det här stället att Söderkällan är lite så, kom som du är men bete dig, liksom. Och det tycker jag är fan precis vad sunkak ska vara. Ja, men jag menar. Ja, men det, för det krävs ju väldigt lite för utkastad på riktiga sunkak för de har varit med så mycket. Ja. Det kommer ihåg att min polare blev bannad från Chovas. Mm. Vilket är helt sjukt. Där vi var sist. Ja, för hur får man till det egentligen? Jag snackade med Hammarby på det, så sa en gång så slog en snubbe med en flaska i bakhuvudet och han blev utkastad. Det säger rätt mycket om hur min polare betedde sig. Ja, men vad har han gjort då? Jag tror han typ somnat. Pissat i baren. Jag har sett en snubbe bara spy på bordet förstås, och så tog det typ 2 timmar tills han fick dra. Så bra koll har honom. Den är snyggt ju. Ja. De torkar bordet, bara lyfter på honom. Ja. Dra han i luggen, lyfter på huvudet. Och sen bara släpper dunk. Så här riktigt så här duns. Nej, men det var, jag kommer ihåg när jag var i Karlsson festade och en kille hoppade över barnen och hämtade en kniv för det var bråk. Och ägaren bara, nej, nej, nej. Och så sa han namnet. Ja. Han bara, vadå då? Han bara, nej, släpp den där, det är inget bra. Så här. Och så blev de andra utkastade. Nej, alltså, den är inget bra, ta den här istället. Nej. Och så blev de andra utkastade och vi fick vara kvar. Ja. De är inte stammisar. Nej. Nej, men jag tycker idag så får man ju lära sig att det inte spelar någon roll vem som började, va? Men oj vad det visar sig vara superviktigt så äldre man blir, tycker jag. Ja. Det spelar jättestor roll vem som började. Ja. Ska man inte vara tuff och säga, oh, det beror på vem som avslutar, wow, wow. Så här, det var så det var när vi var unga. Daniel var det här, en stjärna. Kul hak med lite rebellkänsla. De brukar då billig öl, men nu kostar den över 40 kronor. Mm. Och det är den billigaste sorten. Underground stuk och elektronisk musik pumpar i högtalarna. Det är ingen riktig gung i musiken enligt min smak. Det är helt jävla tyst här. Ja, men underground och elektronisk musik. Det är ingen gung. Det är ingen gung. Men det är, man får ju swisha för att önska en låt. Det tycker jag är härligt. Wow! Ja. Hur mycket ska man swisha då? De har överstrukit 20 spänn, så man får ta vad man vill. Men det är fortfarande smartaste greppet någonsin. Mm. Fattar hur många alltså, skelögda tjejer som har stått Dancing Queen! For some bookers! This is the DJ booth! A ketchup song! Jag tyckte det var kul. Alice över det här. En stjärna. Otrevligaste baren jag varit på. Fick ingen kvitto för ölen. Och inte pengarna tillbaka. Jag fick ingen kvitto för ölen. Ingen moral. Varför kommer Östermalmare hit? Varför vill hon ha kvitto? Och sen vill hon ha pengarna tillbaka. Ja, det är jättekonstigt. Nu har jag druckit upp det där. Jag tänkte reklamera. Vi som är från söder om Slussen förstår ju mycket väl vart vi inte ska vara. Ja. De verkar inte ha den förståelse. Nej, man vet ju vart man är välkommen och inte välkommen. Det är verkligen. De har ingen aning. Man läser sådana här intervjuer. Man blir så himla glad i själ. Recensioner. Ja, intervjuer. Ja, Google kommer fram med mikrofonen. Ja. Fråga. Hur var det? berätta, vad blev du utsatt för? Ja, det var kämpigt i början. Du fick ju inget kvitto för bärsen och det är ju inte ens det värsta som har hänt. För jag tänkte, min revisor, han kräver kvitton. A.k.a. min pappa.
Då kan jag inte förstå att det här ska ju gå på företaget. Det här är min inspiration. Så nu har jag pratat med min pappas jurist och vi ska ta det här vidare. Ja. Jag tycker de mest osköna intervjuerna, de när de också ska vara lite klämkäck om att säga, ah, det är ändå verklighetens folk det här. Och så är det kul att få se lite riktiga människor. Och sen så hatar de riktiga människor. Okej, men håll dig ifrån dem. Ja, men det känns som att man är de här samerna som fanns på Skansen för. Det är det som jag känner när någon säger så. De bara petar på med en pinne. Man, aj, jag dricker här. Kolla, han står på knä och dricker ur en vattenpöl. kolla, han dricker öl. Han är ju precis som oss nästan. Det är lite kul att känna människor som gör att man vet att så här, för 100 år sedan så hade ni varit på ett zoo någonstans. Ja, gud ja. Eller så här, blivit tvingade att käka godis av sossarna på Ribeholm. Ja, eller dansa för bröd. Vill du ha en till karamell, Peder? Du ser ut som en mongolid. Därför tänker vi behandla dig som en sån. Men kolla. Han dricker vatten. Det är ju precis som vi gör. Så här, vad fan? Alltså, Ludvig var det här också. Och nu kör de Hellack och Peters. Så ja. En stjärna. Ja, ah, vad säger han då? Horungar allihop. Okej. Okay. Robert var det här, en stjärna. Okay. Klotter fulla människor. Ja, nu blir jävligt högt här. Ja, men det är fantastiskt. En sprängd högtalare i hörnet. Fabian har varit här också. Nu höjer vi tempot här, va? Två stjärnor. Ja, det är takt i musiken nu. Ja, precis. Sunkigt och lite smått läskigt. Finns risk för diverse sjukdomar. Men när man ute efter en het emo-guss har man hittat rätt. Och det här är precis det jag menar. Att folk som bryr sig om hur smutsiga krogar är, de hade inte brytt sig om de tog hand om sin egna hygien. Nej. För att då vet man att det kommer inte påverka mig jättemycket om det är svart mögel eller ett rum härifrån. Nej. Jag klarar mig ändå. En svart möglig brud som de är då. Men det kommer bli lugnt. Edvin var här också, två stjärnor. Det här är sista valet en fredagkväll när alla andra billiga barer är fulla. Stämningen här är åt det dystra hållet. Och det sista valet en fredagkväll är ju inte att dra hit, det sista valet är ju att ta livet av sig. Det vet vi alla. Nej, det första. Det är i min värld, misslyckas man, ja, det är bara att gå hit. Man tar en första öl och sen ser man så här, shit, jag kan göra mycket mer för att skada mig i linden. Ja, eller bara så här, man går hit och bara, oh, det är inte riktigt så hemskt. Jag har alltid undrat, vad är det dystra hållet? Det blir väl vad man gör det, ja. Eller? Jo. Han vill bara gå och titta på andra som har kul. Det är ju han som är dyster. Det är jätteroligt att ha kul på ställen där folk mår dåligt. Ja. Alltså riktigt dåligt. Ja, men alltså, kolla på de som sitter här nu. Mm. Det är två som är på dejt, tror jag. Du är för högljudd. De hör det. Ja, de hör det och blir sura på det. Och så en kille som sitter och läser en bok. Ja, det är så det ska vara. Jag tycker inte det känns dystert. Jag tycker det känns som verklighetens folk. Det är verklighetens folk och jag hejar på dem. Nej, jag vet inte. Det känns som samer. Samerna. Jag tycker om dem. Jag tycker de är härliga. Jag tycker det är härligt att de har så bra kontakt med naturen. Jag tycker att och så bra koll på renar. De har dåligt mode. Jo. Det är kritiskt mot samernas tofflor. Ja, men jämnar inte sånt ur sig när man tar hand om renar ibland. Då tycker man får klä sig hur man vill. Fula hattar. Ja, men hur fina är renarna? Ja, de är fina. Ja, de är ganska fina. Men renarna förtjänar bättre än samerna. Ja, men sen också när jävla renindustrin är så viktig, varför finns den bara där? Ja, det är sant. Mycket sant. Varför har inte vi renar? Ja, nej, för att ingen heliga renar springer upp på gatorna här. Ingen bryr sig. Det är det jag menar. Så här. Ja, renindustrin där uppe, den är fan i farozonen. Man bara, det finns inga här, så tydligen så är det inte jävla viktigt med renar överhuvudtaget. Hanna har varit här också. Två stjärnor. Billigt och lätt att komma in, men seriöst, köp inte deras drinkar. Men det kanske kan räkna ut själv. Nej, jag tror inte det jobbar några såna här, vad heter de? Mixologer här. Nej, man har ju sett cocktail, va? Åh! Ja, vi ska prata om den. Du and dreams. Det är det som Giro Dreams of Sushi fast för osköna. Vad sa du? Det är som Giro Dreams of Sushi fast för osköna. Ja. Eller Coyote Ugly för
killar. Oh, jag har varit på Coyote Ugly i New York. Vad är det? Alltså, det är en film. Där tjejer står i... i en bar och dansar. Ja. Ja. Visa, visa naven och dansa baren, det är det de gör. Det är det där. Det finns ju ingenting värre än sexiga bröder. Men jag gick dit på dagen när de var bakis och deppiga. Ja. Ja! Då var det så här, alltså precis som Söderkällan. Fast det var bara jag och min fru där. Och så spelade vi Jenga med en av de här tutt-tjejerna. Det var underbart. Mm. Alltså vi bara, gick in där för vi var kissnödiga och tänkte ta en bärs och sen dra vidare. Ja, men det känns... Men vi var kvar hela dagen. sen var man skitnitad och var tvungen att gå hem och sova. Ja, men så, USA är så här skevland. De har sådana barer. Sen så är det uppe på dagen så att verkligheten kommer ikapp. Mm. Det är väl sådana strippklubbarna så här, när folk äter lunchbuffén. Man bara, vem är det som jobbar där då? Destiny med R efter hon har fått barn och grejer och så här. Ja. Skotthård och sånt. Det är king. Skotthård. Ja. Och sen på kvällen då kommer de som har två ben och kan dansa helt plötsligt. men tisdag vid lunch, det är inte det A-game. Ja. Det är då man ska gå dit. Ja. Vad för quirk hade ni haft om ni var så här pole dancers? Jag tror menar du som favorit dance move? Nej, men som en quirk liksom. För jag tror att jag hade haft det att jag alltid har ett ögonbryn avrakat. Jag tänker så här som att Nelly har ett plåster på kinden. Exakt, det hade varit min estetik. Eller att jag alltid ser ut som att jag är på väg att skjuta på mig. Jag hade sågat av ett ben och haft ett maskingevär som ben. Så, precis som hon i Planet Terror. Nej, jag hade... Vad quirk! Jag hade haft 12 tår, bara ena foten hade haft 4. Ja. Det hade varit min grej. Alltså, jag har långa schimpanstår som man kan runka av massa... Så 4 på ena, 8 på andra, det hade varit fett. Så hade jag flyttat till Bangkok och tjänat multum med bats. Jag hatar mig själv för mycket för att ha en tuff quirk alltså, jag orkar inte. Olle var där, 3 stjärnor. Det började ändå ta sig. Har blivit ofrivilligt daskad på häcken av en kille som såg ut som Magnus Uggla i G som i gemenskap. Det var bara Magnus Uggla. När jag gick ut från toan. Har dock träffat och haft meningsfulla konversationer med engelsktalande främlingar. Hans liv är så tråkigt. Lite blandat intryck av stället helt enkelt. Fan. Vilket jävla tragiskt liv han lever. Det är ändå 3 stjärnor. Ja, jag pratar med några som pratar engelska. Ooh, exotiskt. Men för att ta hans sida lite. Jag har aldrig hört en mer trestjärnig upplevelse. Jo, men är inte de trestjärniga recensionerna de mest värdelösa? Jo, det är det. Antastad fick prata med engelsmän och det är typ det. Ja. Det är en trestjärnig kväll liksom. Ja, precis. Vart lite våldtagen, men hade en trevlig stund också. Nej, men då är det ju 4,5-5. Om det bara är förspel med en hand på skinkan, då är det så här, fuck you. Jag var lite våldtaget när jag kom. Så det bara... Ja. Nej, men jag hade... Nej, men hade jag fått en dust, bara ta sig bältet, stoppa i munnen och säga fortsätt, cowboy. Ja. Max var där också. 3 stjärnor. Sundkakman har besökt 20 år. Ölen har blivit dyrare, men klientelet yngre. Ja, det är faktiskt sant. Det är sant. Kan man gnälla på. Men det är sant, så hade man gentrifierat, så det är hemskt. Nu så häller jag upp Patricks öl här, för jag är en otroligt fin människa. Du är faktiskt en fin kamrat. Ja, det är en fin gest, eller hur? Ja, men... Som sagt, fint var... uppfält också, va? Du ska till och med göra ett trick här så det blir ännu bättre. Kolla det här, då. Jaha. Vad ska man det där, ja? Ooh. Det smakar lite godare. Ja, det gör det ju. Men allt du virrör i min värld är gott. Ibland så kan det smaka glas när man gör sådär. Det som jag gjorde nu var alltså att jag smekte mitt glas på hans. Och så tryckte jag till lite och nu så är det godare. Det lät ju jävligt bögigt. Det är så vi kallar det nu för tiden. Ja, David smeker glas. Och det är verkligen precis det vi gör. Ja. Engelska heter faktiskt glans. Nej, det är sant. Och någon alltså. Det är sant. Bintao! Bintao! Åh, oh, är det en kines? Vänta. Nej, det är nog en afrikan, tror jag. Fan! Ja. Nej, vänta, förlåt! Nej. Facial okay, range, vänta. Woman to Pangao. Bintao! Vad var det där? Varför blir du så ledsen, Patrik? Nej, jag ska inte säga. Du är med i NMR, du får inte reagera sådär.
Det kommer bli kickad, du är NMR. Nej, jag är synonym. Du är torska medlemskapet. Ja, nej men jag är inne under falskt namn, jag vet inte vem jag är. Jag sa att jag heter David Asp nämligen. Och det är någon som gjort det för när man skriver upp sin policy, e-mail och berättar på en gay policy-sida. Och så ser man att så här, user already exists. Nej! Åh, vad bra! Det har varit så jävla kul! För det är nämligen det som hände när jag skulle skriva in Patrik på NMR. Just det. Medlem igen. Jag bara fick upp ett medlem och så här, här kommer han med svansen med benen i bakgrunden. Eller jag bara svarar, nej det är inte jag, svarar jag bara. Så här, jag har hand om den sidan. Den går jag inte på, det är inte jag. Bintu var det här i alla fall. Tre stjärnor. Bra och trevlig person. Jag ska inte köra den där. Det var sagt, jag kommer ju bli mördad din serie idag. Bra och trevlig personal. Ingen mottagning i källaren. Bra priser. Fan vad jag älskar det att det inte är någon mottagning i källaren. Ja. Det är bra. Det är så jävla. Det kommer göra ditt jobb svårare i och för sig. Det var därför jag tog med den här recensionen. För att jag ville bara... Visa att det är din telefon som är värdelös eller ditt abonnemang. Nej, det är bara... Det kan vara så också, jag tror att ni bara kan vara så att ni båda har det. Nej, jag har ju 4G och sådär och grejer. Förut var det aldrig mottagning. Jag har ju en Huawei då, så kinesiska staten kan lyssna av mig. Och så sa nej, han verkar skön. Jag har TikTok, så de lyssnar av mig också. Jag har till och med laddat ner den här WeChat, som är typ deras alt-app. Du kan liksom betala och göra Facebook och TikTok. Du bara vill bli avlyssnad. Ja, gud ja! Alltså, jag tror inte ni fattar hur mycket du kommer älska mig. När jag vaknade så skanderade jag Tibet till Kina och sånt liksom. Det fanns inga roliga fyra stjärnor tror jag i alla fall. Du vill bara vara lång i ett land, det är det det handlar om. Det var, känna sig lite längre. Ja. Jag suktar efter den upplevelsen. Åh, Niangao! Hattu på Shachuan, Niangao! I wonder how his penis is. Ja, precis. Du vill ju bara ha två små killar i en sån här lång rock. Ja! Alltså två meter långa snubbar i en ännu större rock. 4 meter lång kille. Nej, det är bara så här vi ser ut i Sverige. Det är en bra blind date. Ja. William var här också. 5 stjärnor. Din mamma. 911 bra öl hos Hammar bin Laden. 121 1650 brapp yeboy öl wiu // fullstammis. Jag gillar att den är taggad. Brapp vill man ju. Det är väl moppeljudet. Ja. Nej, det är det inte. Det är umsi-ljudet. Jocke och vad är så vad uns? Uzi. Uzi. Pistolen. Brapp. Ja, det är brapp. Då menar jag inte den kända kustklassiker graffitimålaren Uzi, som vi också har. Nej, han är grym. Att du kallar det för Uzi och inte Uzi. En schysst jävla Uzi. Vad är det? Stockholms natt? Ja, just det. Ja. Jag tog min Uzi, sköt han ner hennes pussy. Är det den där de säger hur det är det lunch? Ja, det är lunch. Ja, nej, Paolo Roberto. Paolo Roberto, vän av podden. Har inte sagt det. Nej, det är inte Paolo. Det är vän av podden. Men jag ska bara göra samma grupp. Ja, Stockholms natt är väl samma? Han är ju det. Är inte han kick? Ja, han är med. Han säger det är lunch. Nej, men det är inte han som pratar med tjejen. Det är en annan jävligt fan snubbe. Han står ju där med sitt lång... Nej, fan, jag tänkte att söka. Ja, jag vet. Men det är ju Paolo Roberto som står och pratar med tjejen. Lång hår. Ja, jag kommer ihåg saken här, för när de ropar ut så... Det är någon i mitten av scenen som är så... Ensam kvar! Det är fantastiskt. Nej, är inte det Stockholms natt då? Ja, det kanske när det är. När han sparkar sönder kiosken. Ni förstår inte hur många gånger jag har hört den gingen i mitt vardagsliv. Ensam kvar! Jocke var där i alla fall, 5 stjärnor. Ett av Södermalms bästa ölcaféer. Jag har besökt de flesta och detta tar nog priset. Urbra service, jättegod mat för längre dejter och väldigt god öl billigare än vad det är på Systembolaget. Alla är välkomna oavsett nationalitet och åsikter. Välkommen in i värmen. Det är fan en låg ribba. Vad heter han? Jocke, om du hör det här, sug på ett avgasrör och dö. Fy fan, jag hatar dig. Ölcafé, ja, mitt arsel. Ja, men och att han tar mer längre dejter. Alltså,
längre kvinnor. Nej. Två i en trenchcoat. Jag tänkte exakt på samma. Fan vad stora de är. Han tar alltid med sig fett stora. Du vet den här tjejen. Det är MMA. Ja, att de är breda. Att de är två stycken i en trenchcoat fast de går bredvid varandra. Bred men smal tycker jag är en bra kombination. Eller de sitter där. Karaktär. Eller så sitter de på axlarna så bara, oh vilka fasta bröst. Nej, det är mina knän. Så här, det är bara hela. Det hade inte varit schysst och liksom... Ja, någon har missuppfattat två bredvid varandra. Alltså ha en trekant med en siamesisk tvilling någon gång. Det är spännande. Nej, det tror jag inte. Jo. Jag tror det hade varit jobbigt. För det är alltid en som är mer på än andra. Och den är så jävla outhärdlig. Ja. Är du klar snart? Nej, den som verkligen går igång på det gillar man inte. Men man gillar den siamesiska tvillingen som är så här. Jag gör det här för min brorsas skull. Liksom. Alltså bara vi sova för den ska tidigt i morgon när de möter. Och vem njuter av dem? Ingen. Om det är jag. Men jag tänker för andra. Vem njuter av dem? Ja. Ville var där också, 5 stjärnor. Nu är det franska här då, det är inte jag jättebra på. La milieu travain du monde que le matre avit dit lui. Ja, jag tryck på translate nu. Norra Europas bästa krog, gedigen gemenskap och jag firade min 50-årsdag här. Ja. Det är en fantastisk upplevelse från första ölen till att maten kommit in. Stark ölen är av prima kvalitet. Kan inte du känna att du tycker om den här snubben? Ja, men på något sätt, vi har pratat om Frankrike på dekis. Ja. Och sen norra Europas. Ja. Alltså Afrika håller på att kasta ut dem där horor. Ja, hela så ja, det är fantastiskt. Bara... Det är bara sen, det är så jävla coola så här gerillakraft som alltid har så här röda scarves över munnen så. Jo, men om jag gillar inte att de hejar så mycket på Putin. Nej, fan, det får de väl ta och göra. Alltså, men alla tuffa så här som snor polisbilar och grejer, det är hårt som fan. Vad tror ni Putin har för SPF? Den 50. 1000. Nej, 50. Han kan då hantera ganska mycket liksom. Okay. Men så här, 50 är det starkaste. Han är en stark man. Han är en stark man som har förenat Ryssland. Putin, han kör inte solskyddsfaktor. Han gnider in sig i olivolja bara. Men det är på stranden. Nej, men gnider in sig i ukrainska förrädares blod. Ja. Det grejen är så en sol kan aldrig skina på en sol. Så att Putin klarar sig ju. Det är Chuck Norris grejen. Solen bara, oj! Jag tar bort så här. Ja, det vänder på vägen. Det är därför han är så blek. Ja. Han får aldrig sol. Nej. Solen alltså, vågar inte. De här hädelserna mot Putin tänker jag inte bara sitta och lyssna på som att det vore vad som helst. Det här är vidrigaste jag har hört. Alltså, han är en hjälte. Han är en stark man. Ja, duktig på hockey som vi har pratat om innan. Riktigt bra på hockey. Det är därför jag ser upp till. Guldpalats gillar vi. Så här, han är duktig på att rida också. Nej, det där är en myt. Lite bögigt, va? Nej, men däremot i och för sig, jag kan respektera han för bara överkroppsbilder där han inte har en bra bara överkropp. Ja, men, det kan jag respektera. Att han bara, han har överkropp som Danzig. Ja. Som Elon Musk. Ja, och sen hårfäste som Elon Musk innan opererar sig. Ja, och ben som Kalle Anka. Ja, det vet vi inte, han är ju cargos. Ja, just det. Det är det bästa hålet mot Elon Musk. Ja, det är det. Men det är också någonting med Elon Musk att du kan vara världens rikaste man och du är fortfarande den mest outhärdliga snubben i mellanstadiet liksom. Ja. Det säger ändå någonting om att pengar faktiskt inte köper glädje. Nej, men det är väl samma sak som man såg när han Amazon, hans fru, de träffade Drake och bara raggade på Drake framför honom och man bara så här, ser du hur arg han är? Och man bara, du vet så här, du är tät, ja, du är så här, du kan vara hur tät du vill, men Drake är Drake. Jens var här också, 5 stjärnor. Det är inte Carmen. Rustik och mysig lokal. Enastående bemötande från personalen. Det är lite konstigt att man bara får dricka medhav då gör det på nedervåningen. Men det är ju okej. Okay. Ja, men när de inte har baren öppen här. Då måste man ta med sig egen öl då, eller? Jag tänkte bara så här. Jag har med mig en prop. Så när vi är klara med intervjuerna så vill jag gärna... Ja, men intervjuerna är snart klara. Ja. Linus 5 stjärnor också. Södermans bästa hak med källare utan mobiltäckning om man inte vill vara konstant uppkopplad. Ja, men det hade vi redan gått igenom. Men den här då, Rasmus 5 stjärnor. Riktig äkta aura över platsen med revolution i luften. Gratis wifi heter Läs Marx och Lenin. Och ölen är billig.
Det är en favorit och standard. Vilken outhärdlig människa. Ja. Men jag gillar honom ändå. Men heter verkligen Wi-Fi Mark Sahlén? Nu heter det Sodekallaren, men det brukar det heta Studera Mark Sahlén. Ja. Det är ändå jävligt snyggt. Ja, det faktiskt. Är snyggt. Ja, men typ när man swishar till det önskar låtnumret så står det ingen människa illegal. Det är ändå det är en vänsterkurva liksom. Ja. Det tycker de som ska cred för. Ja, så din Hammarby date var inte jättenöjd. Han hade ju ingen aning vad det var för ställe. Men det var allt jag hade på recensionerna. Alltså Söderkärnans logga ser lite ut som St. Paulis logga. Ja. Okej, okay, min prop. Det här är ju inte bra. Men jag har fått med mig en pamflett. För jag och min polare Liam idag gick förbi Slussen och då var det några som gjorde reklam för sin kinesiska medicinvårdcentral. Oj! Mm. Vad har de där då? Jo, det ska jag berätta för dig. Kinesisk diagnos, akupunktur, örtmedicin, kinesisk medicinsk massage och det här är bara alla koppning. Oh. Vad är det koppning? Eld i en kopp. Ja, och så bara på ryggen liksom. Ja. Och då blir man typ så här ascool. Fantastiskt. Man blir helt prickig, ser ut som en fotboll sen. De har hur mycket som helst här alltså. Det är traditionell kinesisk medicin, kinesisk diagnos, en komplicerad analys som kräver många års erfarenhet och vi har dem här. Det är helt sjukt. Här listar de också vad man kan få hjälp med. Och då tänkte jag bara kolla om vi ska lösa någon sorts dejt eller någonting, om ni känner att det här är någonting som ni skulle kunna göra. Vad träffar mig kan vi säga? Ja. Ja, men vad har du för krämpor, Patrik? Ja, men så här då, har ni... Alkoholism i levern. Har ni kanske inflammationer, upprepade eller tillfälliga förkylningar? Ja, check. Ja, check. Bihålig inflammation. Ja, det är jag då. Allergier, har någon allergi? Nej. Astma. Nej, det är bronkit eller hosta. Ja, det har jag haft för flera år sedan. Ja, men då kan det vara bra att säkra, va? Gå dit jag har fixat det redan. Urinvägsbesvär, här tänker jag mig att det är två check, va? Nej. Okej, det var bara en. Nej, alltså, den är okej så sett. Det svider inte längre, eller så är jag van. Menade du att du hade två check för du har två penisar? Nej, exakt. Det är två check på mig. Ja, och ni då? Jag har ont i båda kukarna. Nervsystem va? Om ni någonsin känner att ni har en förlamning i ansikte, armar eller ben, stroke, huvudvärk. Det är jättebra översättning här. Alltså mina ben brukar domna av när jag sitter på toaletten. Ja, då är nog det här rätt för dig. Ja, men min stroke, huvudvärk däremot. Så, hudbesvär. Sen här är också en fantastisk kategori. Kvinnosjukdomar. Oh. Check. Det här ingår alltså barn barnlöshet, mensproblem, det har alla. Det kan jag avslöja, Kina, alla av dem har det. Hoppinglust. Klimakterium, det tror de att de kan övervinna. Det är jag har kastat alla mina tjejbarn på soptippen. Sen vad är det mer då? Dålig bilkörning. Ja. Det här tycker jag också är bra. Mag- och tarmbesvär, förstoppning, diarré, smärta eller svullnad i röven, gas i magen, IBS. Står det röven? Nej, men det är det de menar, va? Jag har ju en polare med IBS, Jack. Nu ska jag introducera det på honom. Har ni något av det eller har ni problem med röven? Intresserad av vad de hade gjort åt det? Nej, men, hur löser de det? Jag tycker det var kul. Filip Andersson sa ju det, att det är bara snygga tjejer som har IBS. Är din polare Jack en snygg tjej? Ja, det skulle jag verkligen säga. Innerst inne igen det. Ja, men det är också kul, liksom, alltså, snygga tjejer, att de har den där som så här, kolla hur jävla vanlig jag är, min tarm suger. Mm. Vad är det som är så här, kan du säga något annat, att du har dåliga knän som jag har? Det hade varit bättre. Eller du måste bajsa var 15 minut. Men det här har vi också. Mentala sjukdomar, ångest, depression, stress, sömnproblem. Jag känner att det här är nog full pott för hela alltså, bordet. Du kan ju inte räcka upp handen. Jo, men så det är allt. Jag sträcker ner den när jag inte blir träffad. Det är hela bordet. Det här kan de alltså lösa med typ eld i en kopp. Fattar ni vilket fantastiskt land det här är? Alltså, det är helt otroligt. Har de inga såna äckliga blodiglar och sånt också? Nej, det tror jag inte. Det här är medieval grejer, det är europeiska idiotgrejer. Okay. Ja, trötthetssyndrom, kroniska eller periodiska. Det här såg jag i och för sig bara när jag gick förbi. Men här har de alltså, de hade en kategori som var kvinnliga sjukdomar. Ja. Där det stod typ så här PMS, klimakterium, graviditetsproblem. Sen så hade de också hysteri. Ja. Men, det är det jag sa! Ja. Det är fantastiskt. Ja, men det är kvinnor, hysteriska hela tiden. Ja, men vad fan. Så de blir tokig på att man inte har dammsuger rätt eller någonting. Vadå dammsuger rätt? Det är inte de som dammsuger.
just det. Ja, det är väl det. men jag måste bara säga, här säljer de in sig själva jävligt bra. De kallar sig KMV. KMVs målsättning är att fler människor ska bli fullt friska och kunna återvända till sina arbeten. Men också att fler ska leva ett sundare liv. Det är så himla kinesiskt. Alltså det är så himla kinesiskt. Ja, att återvända till arbetet. Ja, återvända till arbetet, det är ju fan. Det är verkligen det är så här. Inte så att du ska må bra, utan du ska kunna jobba ju. Ja. Sen, vad håller du på med? Så här, precis, gå ner från taket från den här iPhone-fabriken. Ja, ja. Gå ner igen. Ja, det är därför man studsmattar utanför så man studsar in igen. Ja. Så här, du vet, man hoppar ut från fönstret på och kommer tillbaka. Så här. Här har vi fantastiska så här, kundrecensioner av KMV. Det här är otroligt. Ja, så nu är det inte intervjuer längre? Nej. Nu är det recension. Men då, ibland säger man fel. Det betyder inte att man är mindre värd. Jag har andra anledningar. Ja, de är ändå du är mindre värd av andra anledningar. KMV håller en hög standard på sina tjänster och presenterar därför bra resultat, säger Peter. Ja, just det. Peter säger det. Det är fantastiskt att min svettning och hetta har försvunnit så snart, sa det Anna. Men du, både av svettning? Ja. Svetta och hetta. Svettning och hetta. Båda försvinner direkt. Hade hon en liten hatt? Så, nu har jag tagit bort hatten. Kommer in med halsduk. Jag är så varm. Tada! Ja. Här får du en nål. Ja, men det stod att hon hade hetta. Ja, hetta. Det här är ju så. Min goda sömn har kommit tillbaka efter 20 år. Se till att hjälpa fler. Stanna här i Sverige. Hälsade Boel till Dr. Wong. Boel, ja. Den eviga sömnen. Gamla Boel. Äntligen har jag uppnått den evniga sömnen. Tack så mycket. Jag är nu nästan fullständigt smärtfri. Alltså hör ni hur fantastiskt det här är. Jag känner mig starkare och är som en ny människa. Jag är naturligt gravid. Det sista. Naturligt gravid. Och det är Boel som skrev det också. Han har många strängar. Boel har fått hjälp, kan vi säga. Men alltså, hon gick dit, inte gravid, kom därifrån gravid. Jag tyckte bara Dr. Wang som knullade sina patienter. Det är helt otroligt. Ja, den där jävla dokumentären med alltså, vi är alla gravida. Jag älskar Dr. Wang alltså. Det här är fantastiskt. Vad heter Wang? Wang. Wang. Det betyder kung på kinesiska. U eller W-A. I-W-A. Ja, Wang. Penis. Pubertal. Men just det, callback-grej snabbt. Ja. Det är Nick Carter. Är än en gång i... Va, igen? Ja, det är en våldtäktsanklagelse. Och den här... Recap då för David Asplund. Andra avsnittet. Ja, nej men... Jo, andra. Jo, men jag tänkte bara säga att Nick Carter var anklagad förut för att ha förgripit sig på ett mongo. Det är sant. det är verkligen... Hon hade väl cerebral parer. Det här är roligt på samma sätt som barncancer är roligt. Ja, visst. Att de har gala som hyllar barncancer. Eller botar, eller vad gör de? Jag vet inte. Skrattar åt barn som har cancer. Ja, jag skickar pengar varje år. Ge fler barncancer, säger jag. Jag tycker det finns något roligt i det att så här, fan skärper, det är vuxen sjukdom. Det är som lilla aktuellt. Ja. Där får ni väl växa ur. Ja. Det är ju inte för er egentligen. Vi vill att ni ska känna er välkomna och med i matchen. Liksom. Men vi ska vara helt ärliga. Ska ni ha musarm också, eller vad håller ni på med? Vad fan? Okej, en tredje kvinna nu har stämt Nick Carter, Backstreet Boys, för sexuella övergrepp. Åh, det är Backstreet Boys? Ja, Nick Carter. Alltså inte den där andra Carter som är... död. Ja, precis. Han är stendöd. Aaron Carter. Handgester. Kvinnan berättar om övergrepp som ska ha skett vid tre olika tillfällen under 2003 då hon var 15 år och sångaren 23. Ja, det är vidrigt. Ja, hon framhåller också att Carter smittat henne med... HPV. Viruset. Ja, men det var ju riktigt vidrigt beteende, men också ganska coolt. Ganska coolt. Det är inte bara samma nyhet som vi drog i avsnitt 2. Jo, Carter ska ha känt ändå 15-åriga flickan som är vän till familjen, skriver The Guardian. Han anklagas för att förgripa sig på henne bland annat på familjens ja. Men ska man bli våldtagen så är det på en ja till egentligen. Hon fick ju åka båt eller? Ja, hon fick ju se måsar. Ja, men det är ju som Dennis i It's Always Sunny i Philadelphia. Get them on the boat. Ja, just det.
They and can't get off. No, and make them feel that they don't can get off, so they have to do it. Yeah. Det är hela. Ja. Man är bara. Because of the implication. Ja. Just det, så här, man har gjort de måste ligga med en. Det här är ändå för att de kan inte ta sig någonstans. Okej, men nu är det så här. Hur väl känner ni Backstreet Boys? Kan alla namn va? Jag gillar den där. AG. Everybody. Ja. AG, Howie, Kevin och Bruce. AC, bla bla. Men för det här då? På Jaden, en gång med tre inbjudna män som publik. Va? Vem i Backstreet Boys saknas? Jag tror Howie, för han är menlös. Jag tror Howie. Ja, men är han som inte sjunger eller gör någonting. Utan jag tycker inte man får heta Howie om man är ett boyband. Nej, men det är så här, det är tre män i rummet, eller fyra män i rummet. Tre tittar, en våldtar. Vem saknas? Backstreet Boys. Sitter och runkar i ett hörn. Ja. Det är en snubbe som sitter i the cock chair. Nej, han vet inte som är erbjuden. Han sitter på fel brygga och väntar. Men jag gillar ändå att tänka att han är med i rummet och säger typ såhär, fan grabbar, kom igen, sluta! Lägg av! Men jag tänker verkligen såhär, käften Howie! Jag tänker mer såhär, det är så kul såhär att de bara så pratar såhär när de ska byta om innan scenen. Och pratar, kommer du ihåg när våldtog bla bla, så kommer han, vad pratar de om? Ingenting! Varför får jag aldrig vara med på våldtäkter? Ni tar aldrig med mig när ni våldtar! Och det är det som är kränkheten. Så, Nick Carter tillbaka i rampljuset igen och vi säger välkommen tillbaka veckans lyssnare Nick Carter. Jag hade ju en grej på, fan heter han då? Justin Bieber. Han ser ju bara ut som en jävla idiot. Han var på en yacht och satt i ett rum och kollade på en våldtäkt. Nej, men alltså, jag vet inte, hur fan ser han ut? Nu för tiden. Han fick en ansiktsförlamning, men jag tror han fick en stroke och nu är hela hjärnan bara... Kommer ni ihåg Shave for Bieber? Ja. Oh. Nej. Det var ju de på 4chan, du vet, de typ såhär så incel-nazisterna. De ville ju så trolla in. Vi har ett namn, nej jag skojar inte. Well, deras grej var att de spred ett rykte om att Justin Bieber hade cancer, leukemi, och skulle raka av sitt hår. Och då så spred de hashtaggen Shave for Bieber för att så visa solidaritet med Justin Bieber och raka av det håret. Och det här funkade. Men sen kom ju en av... Och det var rätt många. Ja, men sen kom ju den bästa hashtaggen. Cut for Bieber. De som skar sig. Det finns verkligen. De skar sig och skrev Cut for Bieber. Det kommer jag ihåg. Så det är emo-tjejer eller ledsna tonåringar som bara, livet är hårt. Jag fick ingen rosa Mac utan jag fick en blå. Jag skär mig. Ja, men den här artikeln var i alla fall då, artisten kritiseras nu för sin klädstil. Han hade ju också en fantastisk grej där han... Här är bild. Ja, det är inte bra. Alltså, jag klär mig bättre. Och jag vet ju knappt åt vilket håll en tröja ska vara åt. Ja, men vad fan, ja. Ska vi förklara vad han har då? Justin Bieber i champion hoodie och gula Crocs. Notera även kepsen över luvan. Men kolla, han har ju faktiskt klippt tröjan eller en sweatshirt. Nej, det är en zip hood som han har dragit halvvägs upp. Men han har knutit ihop luvan som Kenny i South Park. Med kepsen på luvan? Ja. Den heter för. Han... Alltså Justin Bieber kan fan dra åt helvete. Det enda fel jag ser på den där, det var kepsen på luvan. Det var en riktig grej. Bald for Bieber. Ja. Mm. Det var rätt många som gjorde det. Men kolla Cut for Bieber sen då. Så kan det är onani-grej dock, så att gör inte det här. Gör det kommer hem. Men okej, vi har väl varit antipoliser i den här podden förr. Men han hade också... Är du antipolis? Jag måste väl outa mig själv då, som antipolis just nu då. Men det här är ju skitbra nyhet som kom nu då. Polis åtalad för romansbedrägeri. Och då tänker vi så här, vad är det? Romansbedrägeri, någonting just det. Som rätt många poliser. Han sa att han älskar mig, men nej, det gjorde han inte. Men sen säger att han bara älskade lag och ordning. Ja. Han älskade bara slå invandrare. Jag förstår inte, han slår till mig som han slog ut i liggan. Så här, så här. Jag gillar när du blev slog på exakt samma sätt som jag ligger. Så här, nu kommer det då. En polisman, riktigt, har åtalats för penningtvättsbrott. Mannen har fått insättningar på närmare 100 000 kronor på sitt konto och pengarna misstänks komma från romansbedrägeri. Han har då alltså sagt i förhör att han har varit mellanhand för en kvinna som fanns utomlands och hennes farbror i Sverige. Farmer har skickat, han ställde på mellanhandsvar polismannen att det inte var att träffa kvinnan.
Han har alltså pratat med män och fått pengar inskickat och sagt att han är tjej. Ooh. Mm. Snyggt. Så när de kom på det här, så här. Men är det lite transfobiskt och så här, döma ut honom nu då? Ja, men det, så här, det där är min generations grej. Försökte inte ens på den där debatten. Nej, alltså. Nej. Men det kommer det så här. Jag gillar så här, första dag. Jag har så bra koll på den där identitetspolitiken. Ja. Förstår inte. I samband med att en rad män anmält att det blev utsatt. Att det är utsatt för romansbedrägeri, hittar polisen, det är en koppling till den åtalade polisen. Han bara, hej, hej grabbar, tja, det är ett klockrent polisbrott. Det är definitivt det där de håller på med. Det här är Kapten Klänning igen. Ja, men det är som, alltså han sitter och groomar män. Ja. Så det, så, det här är Kapten Hotpants. Ja. Tjena. Marcus Karbin kom ska precis vi, ska vi bumpa? In. Hej min vän. Ja, David. Marcus. Orkar du springa och köpa... Nej, jag tänkte pissa. Men... Ja, vi kör en bumper. Ja. Du kan ta båda, du kan ta båda på samma gång. Ja, men fan ska jag bära fyra öron. Piss, bumper. Så nu har vi köpt lite mer öl. Och Marcus Karbin är med oss. Ja, vi utökade det här. Ja, precis. En kompis till mig. Mm. Han bor här i området. Så jag tänkte bara höra, vi skiter i alla Justin Bieber-stories och allting vad vi nu på att snacka om. Har du några roliga historier från Söderkällan? Ja, ett par. Ja, Har ni låt höra. Bland annat när toaletten är här ballade ur och vi blev någon baksug eller sånt. Och baksug? Ja, men och det började forsa ut bajsvatten. Oh! När det var typ en reggae-kväll. Bajs i hela baren. Mm. Fan, det låter toppen ju. Ja, men, det var folk, härligt. Och folk klagar på hygienen. Men här, nu har jag faktiskt inte varit inne och kollat. Är toaletten lika fucked up som det var? Nej, den är nog värre skulle jag säga. Alltså, men, det är ju svartmögel i hela... Men är det ett problem? Nej. Ja! Nej. Jag tänker alltså, jag ska sova där inne så kommer jag få hälsoproblem. Nej, svartmögel är inte så farligt. Se på mig. Jag har ju bara väntat på att den här toaletten ska bli som en sån här... indisk toalett, det liksom är bara ett hål i golvet som man ja, men, pissar. Jag började leka med tanken också så här att pissrännan, jag gick in och pissade nu så jag inte varit här på ett bra tag. Fan, det är lika bra att skita där för man går inte längre in i den lokalen utan det är bara, nej jag stannar här. Men det är förvånansvärt lite flugor här inne. Mm. Alltså alla... Svartmögel är bra, jag kan säga det. De dör direkt. Ja, jag vet det. Ja. Så har ni flugproblem hemma, svartmögel, så här, ta det från... Ja, det. Ja, det här är äntligen hemma förutom tafsning i badtunnor. Martin inte med. Kanske man ska sträcka sig in över baren för de brukar hänga vid ölpumparna. Så det kanske är där som... Du tänker ett flughål. Ja, precis. Att de är liksom... i flug... Eller, ja, men alltså öl... håller sig innanför, för det är där allt käkar. Ja, det där alla... Vänta, allt käk innanför baren? Vad är det för jävla bar? Okej, okay, vänta nu. Ska du ha Baubans här? Så att jag bara drar upp då. Har ni snackat om det här, vad heter det, Vilma och Olle pop-up-grejen som de hade här? Nej. Har ni inte hört det? Nej. Det var ju typ så här, två jävligt drivna kids som startade en pop-up-restaurang. Jaha. Här. Alltså precis när pandemin. Som heter Söderkällaren eller? Nej, såg de här eller vadå? Nej, alltså de hade köket här uppe. Ja. Så, hyr man in sin köket då? Ja, då hyr man in sig. Så körde de liksom sådär, ja men Baus och... Ja, vi pratade om Bau och det, men har de inte kvar det menar du? Nej, det är alltså... Du kan inte ja, bra, men då är det lugnt. Jaha, nej, fan. Ja. Det var massa recensioner på det här. Ja, nej. Men då har vi gjort klarhet i det i alla fall. Ja, men då är det... Då är det då behöver ni inte komma hit och tro att ni ska få en gott käk. Nej, för de... och jag kan säga att när de körde sin pappa-grej, gott käk. Ja, det var sviktande. Nej, det var jävligt. Så det var två hipsters med plommonstop och snurrmustasch som stod och gjorde Baubans i Söderkällan. Kök. Det låter som succé. Så här, jag får papper. Mm. Ja, så här, ja,
vart har ni maten? Ja, vi har det vid svartmögle vid toaletten. Vad fan tror du vi har? Det är bara plus på plus på plus. Nej, men det var under pandemin så var de... Ja, ännu mer plus. Folk ska stanna hemma. Kom hit! Ja, vänta nu, när det är inga ute och äter. Nu, vi startar en pop-up restaurang. Ja. Vet ni vad som hjälper mot covid? Svartmögel! Ja, och torra baobans. Penicillin är ju för sig mögel. Vad sa du? Penicillin är ju för sig mögel. Ja, det är det ju. Så är det. Ja. Det är det som anti-mögel-lobben inte vill berätta för. Nej, precis. Det vill säga de som har rena hem. Det är det anti-mögel-lobben. Jag brukar skura, ja. Fy fan, alltså. Försök inte hjärntvätta mig, arsel. Kommer ni ihåg den här gamla nyheten om Hitler-kokain? Ja. Vadå? Ja, just det. Du hade såna dekaler på. Ja, precis. Mm, det är instämt. Och svenska riksdag. Nu har det ju varit ett nytt fynd. Ja, just. De har beslagtagit 9436 kilo kokain i Spanien. Och då har de hittat regeringskansliets logga. Men det är också kul så här. Kolla, jag visar bild. Ja. Precis bredvid Hitler och hakkors. Jag tänkte just på det. För det är så här, vi fick regeringskansliet, men Hitler och hakkors, det är så här, alltså, vad fan. Ja. Varför är de så många? Men det var jättemånga... Eller egentligen skulle allting till regeringskansliet. Och det är samma, de använder de loggorna bara för att så här, ja, vad här. Ja, det var ju inte bara Hitler och grejer som det finns. Andra ondskefulla saker också, som Tesla-loggan har de här. Kolla. Och bananer. Ja, men de har paketerat allting med bananer. Ja, alltså, kolla hur slappt de har packat. Ja, någon öppnar och ser bananer. Ja, okej, det här är Chiquita. Skicka vidare. Jag läste någon teori varför det var märkt på det sättet. Det var för att det ska stå till Sverige. Ja, det är, ja. Men vilka får hakkorsen, vilka får Hitler? Det alltså, måste bli en mix-up någonstans. Hakkorsen har inte Jerusalem. Ja. Där får ni. Och de bara, nej, de skulle ha Hitler ju. Och de klagar, de bara, men fan det där känns inte helt okej. Så bara, vill du ha en kokain eller? Det är så jävla dumt. Ja, men det är så här, vad har de för jävla guidelines egentligen? Regeringskansliet. Okej, det ser ut så. Hakkors Hitler. Det känns som att vi är inne i samma där och vänder nu. Ja. Okej, okay, vi gör nazisttecken. Vad har vi? Svenska regeringskansliet. Tummen upp, vi kör. Det ser väl rörigt på det här gränsen går vid judarna uttalande. Så är det. Den här Carl P. någonting. Ja. Hamilton, Carl Pilkington. Nej. Nej, koranbränningsgrejer. Nej. Att han var så, enligt partiet så hade gränsen gått för judar där. Mm. Och det sägs ju inte att han pratar om liberalerna och deras gränsdragning. Det låter ju bara som att svenska politiker säger att gränsdragning går för judar där. Ja. Men alla andra kamelryttare skiter vi i. Eller vadå? Jo, men det är det som jag tänker. Att rent säkerhetspolitiskt så är det roligaste att någon som kan hända sig. Du har liksom upprorsställning i Sverige och alla muslimer känner så här, ja, det här är ju i princip olagligt att få muslimer i det här landet. Ja. Och svenska politiker blir så här, ja, vi föredrar ju just vi tycker de är bättre såklart, och sen så fan, det, med andra kan de gå hur långt som de vill liksom. Men judarna, fan, ta det lugnt. Man ser podiet där, han bara så här, men det var i alla fall inte judar. Så det är verkligen så här, ja, skitbra. Alltså, i så här minoritetsrättighetsdebatten så nämns aldrig samerna. Det är en jävla seger. De syns inte överhuvudtaget. Men red vi någonsin upp på hästar och liksom bara pangade samer? Ja, säkert. Det känns som att de har varit jagat ändå. Men tanke på att de var ändå... De var ju ändå såhär, kan vi få göra det nu? Nej, men det är såhär, alltså på riktigt Skansen hade ju såhär afrikaner, samer som var inburade som man kunde kolla på och bara, åh, wow, kolla vad exotiskt. Och så sitter de bara såhär. Och Gröna Lund hade tjejer man kunde få dunka ner i vatten. Ja, men det var ju, det var bra tider. Ja, fan, men det sitter jag sitter ofta på det. Fan vad skit som man måste känt sig om man var liksom den enda antirasisten i Sverige när det var så mänskliga så. Ja. Att det är så här, och här kommer de, djuren. Och så måste de är bara svarta. Men
men det här va? Men den antirasisten jobbar ju nu för Sveriges riksdag och bara, kolla jag är inte rasist, judar. Kolla så här, de andra. Jag tycker de är lugna. Alltså så här, alla andra så här, det tar jag inte med judar. Så okej, okay, så jävla bra fallskärm ha. Jag skulle vilja tacka våra 10 dollars Patreons. Anders Blank. Wop, wop. Mikael Eklund. Ekan. Robert Boman. Boman. Anna Kastberg. Kasten. Kasten. Pattar. Du ska bli kastmärkasten. Nej, får inte säga längre. Nej. Kastmärke henne. Nej, får inte göra. Kastmärke? Ja, det var den pricken i pannan. Nej, i Indien. Ja, de kör kastsystem där Anna bor. Ja, det kastsystem har vi i Sverige. De har kastsystem eller vad det var. Nej, men... hade du någon lag? Ja, konstigt nog. Denna veckan också. Nu är vi i South Dakota. Det var också i USA. Ooh, jag gillar USA. Så den här då, det är skitviktigt. South Dakota. Man får av någon konstig anledning då inte sova i en ostfabrik. Så det är förstört hela min semesterplan. Är det för att det luktar för gott? Nej, men jag vet inte. Det är så här, du får bara inte sova där. Vilket är... vad gör man då? Man står utanför. Ja, så här, ska du inte hem och lägga dig så här? Nej, men vi har ju Philadelphia fabrik. Jag tänkte sova där. Bara, jag får inte. Man bara, kuken. Åh, men North Dakota. Ja, där är ju bara ossovning hela vägen. Så här, det är så okay, mycket. Okej, East Dakota. Ja, visst. Längt till balkaniseringen av USA. Ja. Man vill ju ha en mur med North och South Dakota. Ja, gud. Kolla med de jävla ossovarna säger de och kastar fel. Alltså, South Dakota är liksom, ja, de är före. Ja, de bara såhär, vi kan inte blanda oss om med. Om du åker till New York, alla sover i ostfabrikerna. Ja, men de turister är ju inte längre, det gör de inte. Nej. Överallt är det ju såhär Hollywood, det är bara knark och ostsovar överallt liksom. Jävlar, känner ja, du får ju sovare. Gumman, släpp Philadelphia-osten, du vet inte vart han har varit. Där vill man sova på den. Varje vecka så har jag en fråga på... Vi kan säga vi fast du skriver. Ja, det är vi. Kollektivet för jaget. Kollektivet Happy Ladies har en fråga på Spotify. Vad är på din in- och utelista? Yes. Robert Boman har skrivit... i veckan igen. Inne, löningsfredag. Det här var ju för länge sedan. Aj. Är det inne? Det är inne. Löningsfredag inne. Kan jag inte hålla med om. Ute. Gamla gubbar i USA som är så gamla att de borde dö. Istället blir toppolitiker. Ja, ah, där säger han, fan det är bra satir ändå. Ja, men det han säger ju... mycket där med få ord. Och sen ute Wagnergruppen också. Nej, det har jag verkligen inte. Ja, men, jo, för det finns ju inte kvar. Prigozjin där, han... vad fan gör du? Nej, ingenting. Det bara skvätta över lite. Jag fuckade upp utspänningen. Har inte det hänt dig någon gång? Nu ska du sitta och se ner på mig. Nej, det hände vem som helst. Sitta och sörda. Vad jävla akta telefon. Fan, den klarar sig. Det är en Huawei. Just det. Huawei. Huawei. Jag inser också vem det var som var den arga Hammarby-supporten när du pratade förut. Det är fan du. Det är du. Vi har sett Fight Club. Vi vet. Du vet att det är du. Du står och pissar framför spegeln och är hatisk. Nej, men det där, jag måste bara, jag tar fullständigt avstånd från honom. Men inte hans åsikter. Men honom, jag vill inte hänga med honom igen. Och han är jag. Så det. Jag tar avstånd. Nej, jag med. Jag gör det väldigt tydligt. Ja, han heter ju Avid Dust. Petra, så här. Han ser lite ut som hur jag hade velat se ut. Fast spegelvänd. Fast spegelvänd då, så det är helt konstigt. Han har 36 magrutor. Helt knördig. Men det är sån jävla bra casting alltså. Ja. Nej, men jag var inte på väg någonstans med det. Fortsätt med det. Är det onani-fantasi vi hör eller? Är det då man hittar det själv eller? Ja, men vi hade ingenting på Prigozjin där eller? Nej, han är ju död. Ja. Ja, tufft, det är min mamma också. Vad ska du göra? Jag såg det att Ryssland la ner utredningen om... Ja, konstigt, ja. Nej, det är inte så jävla komplicerat. Ja. Men det är världens lättaste presskonferens. Otur. Och så vänder de och går. Ja, precis. Sen har vi Roxanna Peralta. Jajamän. Hon skriver inne. Lyssna på Happy Ladies på gymmet. Blir roligare så.
Mm. Men tack på hur feta vi är eller vadå? Alltså, vad är detta? Jag vet inte, jag har varit på gymmet en gång i år och det var i februari. Ja, jag funderar på att sluta gå på gymmet helt. Ja, ja nej. Bibehåll den här jävla... Hårt, va? Ja. Kör hårt. Ja, ska köra hårt? Ja, men bibehåll den här jävla intensiteten du har nu så ska du se att det ger resultat. Jag ska köra så hårt du kan. Men jag tänker gå tillbaks i nästa februari bara. Så... ja, man ska inte förta sig för i början. Nej, men man kan ju sträcka sig. Ja, ja visst. Lätt att skada sig. Jag har hittat ett jävligt bra cheat. Jag tränar borta på 24/7 som ligger borta för Medborgarplatsen. Ja, det är mitt gamla gym också. Kan man lura någon annan att träna åt den där då? Eller? Nej. Men att om man står på någon sån här löpband och sånt, då är fönstren precis framför en och då ser man trappan som går ner till... Och Neverland. Ja, exakt. Ja. Så att det är ju en ständigt pågående show av... Alltså, ja, för hela cirkeln där, det är ju det mest dekadenta i Stockholm. Mm. Så du står på andra sidan och tittar in på de som tränar medan du står och dricker öl. Exakt. Så det är ju pågående show. Ja, men jag kan säga så här. När jag menar på Rike grundskolan så gick vi alltid till Fitness 24/7 i Hamburg Sjöstad. Och hade vi köpt så här bara en massa fikabröd från Lidl. Alltså så bara käkade vi framför de här stackars men det är också så här, du vet, joggade mitt på dagen. Ja, men det visade sig, så här kan livet se ut. Ja. Ung människas metabolism. Kolla på oss rultiga mellanstadieelever som äter flötig mat. Det här kunde varit ni, fast ni är... Nej, vi är svinsmala. Ja. Vi såg ut precis som de ville se ut. Ja, förutom att ni inte fick köpa varken energidryck eller något annat här. Nej. Och det var en ständig kamp. Och så står man där och bara, okej, kolla på det. Kan vi inte försöka få med oss en Power King den här gången? Jag vågar. Man bara stör sig på det småbarn utanför, det är det. Jag blir kåt. Hur ska jag träna nu? Så här. Men det var inte roligt, första minuten av att man står där och käkar framför sig och säger, det här är en rolig grej, kidsen försöker liksom tracka det. Sen så står man där i typ en halvtimme. Och så ser man bara alla som är ribba. Så här, bara. De där barnen. Det är ju lite som när man hänger en chocolate bar framför på en pinne så här, att man springer emot den. Nej, man lägger sig på rygg bara. Då får man den i mun. Ja, men de får ju mer träning va? Ja. Barnsna moroten. Ja. Den vuxna moroten, exakt så. Ja, det är en påse framför den, eller jag menar en nörd. Roxanna skriver i alla fall då också ute. Lyssna på Happy Ladies på gymmet. För roligt. Skratta för mycket och tappa nästan en hantel på foten. Tack Roxy, vi uppskattar det. Svag. Och är vi roliga i en jävligt take? Jag tror Roxy är lite efterbliven. Nej, det är ändå en bra människa men har dålig smak. Ja. Bredrik har svarat också. Helvete. Inne. Nintendo 8-bit musik. Världens mest nynnbara genre. Ja, det är det. Jävla bra sagt. Jag gillar det också. Jag lyssnade mycket på sån här chipmusik förut. Donkey Kong 2. Jag undrar vad som är den bästa musiken. Ja, det är soundtracket. Ja. Om någon bara sitter och ställer sig frågan, vad är den bästa musiken? Ja, det är ju när man åker ner i röret i Super Mario. Vilka genier de där japanerna var alltså. Han säger också inne att skapa egna ord, se ovan. Alltså nynbara. Ja, det är bra. Ja, man tänker bara på Nynberg-rättegången. Men det blir nynbara alltså. Ja. Ja, så Himmler, hur var det där? Nej. Fan vad jag hade velat se Nynberg-rättegångarna fast det är Robert Aschberg som leder. Ja. Eller ja, men ni fattar väl att det är skitsnack när du håller på. Eller Nynberg-rättegången i 8-bit. Ja. Det spelet vill jag ha. Så att Hitler inte var med. Ja, så det blir så dåligt med mustaschen. Ja, man säger hoppa. Ding så här, då ska man men bara. Men hur långt kan man gå egentligen? Ja, det är så här, det börjar som Himmler och du ska hinna till sin nidkapseln innan du blir dömd. Det är ett jävla spel alltså. I 8-bit. Det var därför Mario fick mustasch i Hitler tog livet av sig. Nej, men alltså Mario fick mustasch för att det var för svårt att göra en mun för att bitarna var för stora liksom. Ja, han ser ut som blackface, fast vit. Det är sant ju. Det är därför Donkey Kong
Jo, men det här är så här, alltså, grejen är så här, vi, det här kan vi säga för japaner är rasister. Ja, det är det. Alltså det är det mest främlingsfientliga. Mm. Alltså. Jag har aldrig fattat det, varför det är Donkey Kong, varför är han en åsna? Och sen har vi en svamp som är en... Du ställer för många frågor. Ja, men det ska bara vara så. Ja, men vem hittar på... Jag kollade på Super Mario-filmen i veckan, det var därför. Den där gamla 80-tals... Nej. Har du hört det här med It's a me, Mario? Ja, men det är så, det är inte det, utan han säger ju någonting annat. Han säger Super Mario fast på japanska. Ja, ah, Sumi Mario, alltså ja. Sumimasen Patrik. Ja. Sumimasen Mario. Sumimasen Mario. Sumimasen Mario, alltså det blir något sådär. Så han bara presterar sig och man bara, nej den är jävla italienare, kan ju inte prata, tänker man inte. Och det bästa, det kommer ju undan, för det är japaner som har så här, uppfunnit en italiensk rörmokare. Bredrik fortsätter i alla fall här då. Inne att det fortfarande skämtas om Ulf Kristerssons längd. Mm. Ja, check. Ja, det är kul ju. Jag tycker läggningen är mer intressant nu för tiden. Ja. Men jag tycker hans läggning? Ja, han är att han gillar tjockisar. Men han är ju, oj vad han är bög. Ja, med de vaderna. En heterosexuell man har aldrig jobbat fram de där vaderna. Det finns inte. Nej, gud. Och sen, det är därför han springer så mycket, för att springa bort ifrån homosexualiteten, tror jag. Jag är inte gay. Det är därför. Han drivs av själv. Ja! Men Ulf, vart ska du? Jag ska springa igen, så här. Han öppnar ju bara någon sån här metrotidning och bara, nej, jag måste ut springa. Ute då säger han att vejpa. Aldrig varit inne. Men var det inne sist? Ja, men man kan köpa knark i vape, det är fett. Ja, det är väl coolt kanske. Ja. Ute att vara vuxen, att inte ha körkort. Fuck you, Bredrik. Bredrik kan fan dra av hela jämt. Ja, men vad fan. Men du, var det min pin, Bredrik? Var det min pin? Vad är det för pin? Jag ska få en A-cab-pin. Ta det privat. Nej, det kan jag inte göra. Du, han attackerar oss i podden. Då attackerar jag honom. Ja, men... Ja, jag vet. Okej, Bredrik älskar dig. Får föra sin tala ner på. Det är lite bögigt att ha körkort, tycker jag. Jag tycker att alla med körkort är ju någonting. Ja, just det. Alla med körkort, vart är de på väg? Ja, jag vet. Vänta. Till att böga, eller? Vänta, flyr du från någonting, eller? Ja, visst. Vart ska du? Vad ska du? San Francisco, ja, eller? Visst. Jävla fjollack. Ja. Ja. Kör du bredvid Ulf Kristersson när han springer, eller? Kör åt dig, Ulf! Du klarar det! Ja. Ulf, kom igen nu! Bara 3 mil kvar! Kom igen nu, Ulf! Vi tror på dig! Ja. Jag tror ju Bredrik har råkat ut för någonting här också. Han ser ute, gikt. Ja, det är ute. Gikt. Ja. Har han fått gikt? Nej, det har han inte. Nej. Ja. Men alltså, för tack så mycket, tack så mycket. Fan, en polare fick ju nu såhär gikt eller någonting, eller? Ja, jag känner en som alltså, kåkbinstå. Ja, jag vet inte, vad fan heter den där man får jävla sjukdom i höften? Ischias. Nej, en såhär gammal sjukdom, såhär pungbrock. Brock! Jag fick pungbrock. Ja, såhär. Han bara, jag har fått pungbrock. Jag bara, vadå? Nej, men jag brock. Jag bara, fan, det är det mest gamla jag hört. Och han är ett år äldre än mig. Jag hade ju... Det är du på väg mot. Det är därför att man så gör det. Men då är det väl dags för dig och mig att binda det här liksom. Så här. Min polare fick pungbrock för att han började alltså, försöka springa maraton när han var lite för gammal. Alltså, så han klev på pungen. Ja! Men är inte den där studsen mellan knäna? Det är så här, ja. Aj. Ja. Så han trasslade in sig. Han började springa och så helt plötsligt så bara, fan vad pungen blev stor. Så, ja, det gör det. Det är tarmarna. Coolt. För det enda problemet jag har när jag springer, det är att jag får pungen i munnen, inte min pung. Så här, det är Ulf Kristerssons. Varför springer ni emot varandra? Nej. Han springer. Jag är bara där. Så här, det. Alltså om jag springer emot Ulf Kristersson. Nej, jag bara ligger, han har löpband. Ska vi fortsätta? Ja. Yo comprendo 420. Och 420 som jag älskar. Ja. Vi har aldrig pratat gott om det. Du var ju med. Mm. Inne. 420. Yeah. The vegan bass butcher. Base butcher? Vegan base butcher. Vegan base butcher. Jag vet inte. Som testar pissoarer på sunkak. Okej, det är en bra jävla grej.
Här i Sverige? Nej, jag har ingen aning. Nej, men alltså, men det mot testar. Ja. Är det bara kissa? Alltså, det kissar ju lätt. Jag smakar ju... på. Ja, det jag tänker på. Hur smakar minten där i? Ja. Jag följer ju något sånt Instagram-konto som heter Chaktas. Och jag har så mycket att säga. Ja. Det tycker jag är lite kul. Ja, men det testar. vad är det som följer chaktas från vanligt dass? Jag fattar inte. Nej, vänta, det är dass man kan dra chack på. Men det är så här, det finns kan vi göra det på alla. Ja, men, så det här är en attitydsfråga. Nej, men jag tror så här, Ballbreaker och Big Ben har ju den där bra grejen att de har ju ett fack när man går på toalettstolen. Jajamän. Så har de en liten hylla så här, och sen toalettstolen under. Man bara, varför är det en toalett i det här kokainrummet, säger man ju. För det är verkligen såhär, det är gjort för det där. Jag har nervös bajsat så många gånger på den där Big Ben toan. Ja. Det är helt otroligt. Och varenda gång så känner jag att jag borde ta tjack. Jag borde vara beroende av någonting. Ja. Men varför har de hyllan där? Bara, här kan man lägga telefonen och bajsa. Men jag hade gig där på vintern så lade jag alltid min jacka där. Ja, men det kommer bomba. Men den är bred såhär 10-12 centimeter. Ja. Finns en krok att hänga på. Alltså, tänkte du att du är svinnervös, lägger jackan på hyllan, ställer dig och pissar, funderar och så bara trillar jackan ner. Nej, men jag tänker ändå mer så här, man lägger jackan så att du bajsar, står två killar med ett kreditkort och en sedel rullad. Ursäkta, ska du ha jackan där länge eller? Så här, den ligger i mitt jack. Ute, folk som klagar på faciliteterna på Sundkaken, så jag är väl ute ibland. Ja, det är du. Men enda gången jag klagat är när det är svart mögel. Nej, Söderbar fick sin jävla känga. Men vad sa jag då? Ja, men det var ingen toaring och det luktade och så var det... Nej, men det var ju för att de sa att de hade fixat det. Ja, men det har ju sagt på alla ställen. Ja, men de har inte fixat det. Nej, men alla ställen vi har varit på säger att de fixat toalettlukten. Ja, men det var alla i alla fall som har svarat på frågorna. Yes. Vilka hjältar? Ja. Hade du en inutelista? Jag har faktiskt en inutelista. Det här då, det är kanske lite personligt. Jag var på firmafest nyligen. Ja. Inne, att knappt känna någon kollega. Lätt att vara i fred på firmafest då. Score. Men det är väl bra. Ja, det var skitnice. Inne. Inne som fan. Och ändå lyckades du bli så jävla full. Ja, men jag drack ju. Jag gick inte. Jag behöver inte stå och prata med någon såhär, du har inte hört det också, det har jag gjort. Jag är vad gjorde ni då? Aktivitet? Ja, det var bowling. Du satt i ett hörn också. Nej, såhär, ja, relativt. Ja. Då sitter man där och äter middag, då pratar folk och jag bara, kan jag få mer vin? Såhär, jag bara pekar in. Och jag bara, vad jobbar du då, Älvsjö? Mer vin, såhär, ja. För jag skiter i det. Så, sen när började du dricka vin? Nej, det där var gratis. Maten. Fan, lyssnar inte någon. Och det där, ute då, firmafest. Så här, det är ut som fan. Ja. Jag gillar det inte. Nej. Och sen det här är också då, igen då. Inne, dålig stämning. För jag har insett att två inte tycker om mig som är lite chefer. Det är bra ju. Ja, och de gillar mig. Så inne, dålig stämning. Ja. Ute, rövslickeri. Ja. Ja, det här är verkligen skrivet av världens mest odrägliga person. Ja, nej. Guds gåva. Tack för att du sa det, David. Jag gillar att ha dig som gäst. Fan, jag blir mer och mer kär i dig. Du vet. Och nu då? Nu kommer det här sista då innan du fortsätter. Inne då. Filmhöst och trenden. No new friends fall. För det var ju Short King Summer. Ja. Och den som kommer nu är No New Friends Fall. Och jag bara, jag älskar hösten. Jag behöver inte nya vänner. Jag behöver bara mer tid. Ute, vita klontjejer i bruna stövlar, vita stickade tröjor, te och hatt, höst. Ja. De kan dra åt helvete. Nej, jag tycker de är inne. Det försöker jag bara göra. Ja, jag vet. Men det bästa är att vi vet också att du hatar lika mycket som jag gör. Så du ska leva med skammen. Alltså pumpkin spice latte. Ja, de hatar jag nog fruktansvärt. De är ju vårt samhälles alltså främsta hjältar. Vad hade vi varit utan dem? Nej, jag vet inte. Allt. Jag är, alltså, så här, utopi, tredje riket. Nu har jag kommit över. Nu är jag fräsch igen. Nu är jag, jajamän. När Patrik var lite bakis, då var han inte nazist. Men nu när jag inser vad jag jobbar med. Jag tycker bara, det är ute och försöker vara skön och tillfredsställa människor. Men det är inne och inser att man är en jävla fitter och spelar ingen roll. Ja. Ja.
Men däremot vilka tillfredsställer man när man är så där? Vilka ryggkliar du då? Men i och för sig, man vill ju aldrig att ens chef ska tycka om en på riktigt. Nej. Det är ingenting mer förnedrande än en chef som säger såhär, fan vad bra snubbe David är. Nej, men däremot, det finns chefer som älskar mitt företag. Jag till och med lovar bort en t-shirt än för jag förlorade i bowling mot han. Så de gillar mig som fasen, men det finns några som kanske inte är lika high-five moment. Och de lyssnar ju på kontoret, så det här är hej grabbar, jag gillar er. Tja, what up tjejen. Så här, det är bra. What up tjejer. Okej, okay, jag drar min lista här. Ja, jag gräver min grav här, alltså kör. Det är inne. Halloween. Ja, snyggt. Ja. Oktober. Det är ju månad kvar. Nej, det börjar ju nu. Hello, Jag såg löv på marken, då är det Halloween. Ja, just det. Du kan säga höst då. Ja, nej, det heter Halloween nu. Alltså hela årstiden heter bara Halloween. Ute jul. Alltså jag hatar jul. Jag ska jul nu för tiden. Jag hatar släkten. Nej, men du. Gör som vi gjorde. Men du och jag firar jul ihop. Var inte det kul? Förklara dig själv. Vadå älskar jul? Ja, men det är såhär. För jag åker inte hem till familjen. Utan jag skyller på att jag måste vara hemma med katten. Så jag och tjejen bara super hela dagen och så bjuder vi hem folk som bara dricker och krökar med oss. Så när alla har de här kraven, det måste ha perfekt mat, bla bla bla. Då har vi bara en skön stämning med vinyler, sprit och annat gött en hel dag. Ja. Så vi har gjort julen till någonting som är bra. Inte det här att vi måste sitta med roliga jultröjor bland släkta vänner och tycka att det är fett när barnen gnäller. Ja, nej, men, ute släkten. Alltså, ja, släkt ute. Ja, nej men så inne, sms. Nej, vänta, släkt inom du fritzel. Ja, just det, sa jag. Ja. Söderkällaren inne. Källaren. Ja, källaren. Källaren under källaren. Ja. Ja, visst. Undrar om de har en källare under källaren. Ja. Den dörren kanske är det? Inception. Det är en bra teori att Fritzels barn hade en egen källare med deras barn. Ja, det är ett lager på lager. Det är som en rysk källare. Ja, exakt. Källare. Ja, det är så här, vad fan. Du hade källare upp till Kina alltså. Ja, det är så att dockan öppnade bara så här. Och hon fick barn med henne och honom och så här grejer. I alla fall inne sms. Ja, faktiskt. Ute Messenger. Ja. För att jag hade skrivit till David, men jag fick aldrig någon avisering om att han hade svarat. Nej, jag skötte mig. Nej, men det här jävla Tinder-killen, vet du, det vet man ju. Nej, men alltså, han svarade och så såg jag flera dagar senare bara, han har svarat. Ja, men David är ju David. Jo, men jag... Fan, jag är Reko Stare. Men man måste... Jag hatar fan Messenger, det kan dra åt helvete. Men ute i alla fall då, klona Willy. Ja, fan vad svårt det är. Det är väldigt ute. Ja, men det är skit. Fan vad svårt. Ja, men det är för litet rör. Oh! Hey! Tack. Det är bra. Man får med för lite gegg också att göra den där. För lite gegg? Nej, det är riktigt snyggt, Patrik. Ja, det är faktiskt såhär, oj, vad fett alltså. Det är lite äckligt också att det luktar på samma sätt som om man gör en tandavgjutning hos tandläkaren. Ja. Vad tänker du på det? Så alla vi har gjort det här? Ja. Tandavgjutning, ja. Jag har avstånd. Jag har aldrig varit tandläkaren. Jag vill inte ha någonting med det där. Jag vill inte att det ska finnas två av dem. Nej, men du skulle sätta starka avstånd jag tog. David tycker ju att det är svårt med klonen Will eftersom han har två kukar. Oh, hej! Han sa ju det förr, ja. Okej, jag hörde inte det. I alla fall då, inne då. Clone a fithård. Det är tjejernas tur att anstränga sig för killarna. Ja, det är inne. Det tar emot att säga att det är inne. men jag tänker så här. Det sitter bra att det är inne. Eller att du bara tar en fogskum och bara tar. Ja, men jag tänker bara roligt så här. Och så drar de ur det sen. Ja. Men jag tänker det är kul också. Och så gjuter de av det. Ja. Men vi säger kör Clone & Willy. Och så får vi kanske så här mycket så här massa jobb med. Och så har vi tripplar och bara häller i tjejen, det tar aldrig slut. Det är bara fylla på. Vad fan är det här? Det bara rinner. Och jag bara... Vänta nu. Är det sig uppblåst? Nej, du vet vad jag menar. Du vet, man bara, jag har den här. Så bara, heller. Och det är aldrig slut. Man bara, vad fan? Okej, du sa att det var skönt ju. Clone a fithår. Ny merch. Ja, det är något. Om du inte har en tjej där du kan blanda massan i. Så här, du vill säga.
Så du måste... Vem fan har användning? Ja. Åh, gud vad dumt. Om tjejen spittklump. Ja, ja. Du får stå med så här betongblandare så här. Ja. Och där ligger hon. Ja, ah, tack för det. Ja. Hon bara, du sa att det var skönt igår ju. Vad tyckte vi om Söderkällan då? 5-5. Sällskapet gjorde det här till 5-5. Visst har de Jack Vegas där uppe? Jajamän. Ja, men då är det ju 5-5. Ja, ja. Kriteriet. För rökrummet är borta. Det sänkte ju betyget. En jävla Norrlands halvliters. 49 kronor. Veckans. Fan, bra pris. Bra pris. Men fan, vi älskar Söderkällan. Söderkällan är bäst. Har du något att plugga, David Asp? Fan, ge mig... Ja, det, jo, han har ju det. Han har ju kinesisk medicinvårdcentral. Gå dit! Kom till Snälla Komediklubb den 13 september. Då ska jag stand-up på rolig. Och sen säger han också, är du en tjej som inte gillar diska, gå till kinesisk medicinvårdcentral och lär dig. Det är alltså ärligt talat, oj vad jag backar de här grabbarna. Alltså, det är fantastiskt. Kinesisk medicinvårdcentral. You don't like to do homework? Yeah. Marcus Karbin, har du något du vill plugga? Något gammalt godståg eller någonting? Bra att allt är det där. Jag har sett E4, tåg som... Har du något du ska göra i veckan? Frågor åt en vän. Mitt jobb har gått i konken. Grattis! Så att jag behöver ett nytt jobb. Ja. Men du är kock va? Jobbar i restaurang? Ja, jag jobbar i restaurang. Okej, okay, bra. Då är du diskblockare eller vad fan? Vad var det som gick i konken? Du outa för outa restaurang. Jobbade du på kinesisk medicin? Ja, okej, nu heter det vårdcentral med kinesisk medicin. Vårdcentral med kinesisk kreditärsdrag. Vi kommer hoppa in i det Patreon-exklusiva avsnittet och jag har grejer. Vet du vad jag har? Jag med. Jag fan vad jag avslutar starkt. Ja, men jag har en spännande nyhet. Nej! Om någon som varit stämt på 500 000 för hon skrev en dålig recension på Google. Okay. Ett gräv alltså. Ja, tack för att ni har lyssnat. Ja, det kan vi väl göra. Tackar. Tackar gästerna. Gäster, följ oss på Instagram, happyladies.podcast. Köp merch. Ja. Bli Patreon. Hej!